Det är ett starkt första kvartal vi har. Vi har en tvåsiffrig omsättningsökning. Vi mer än fördubblar resultatet efter skatt. Det har också varit ett händelserikt kvartal. I slutet av 2012 förvärvade vi Dalblad sin sportnutrition och vi har arbetat med integrationen i det bolaget och det går helt enligt plan. Vi förvärvade också norska Supernature som verkar inom supermat i slutet av Q1. Så att det har varit ett bra kvartal då det också har hänt väldigt mycket saker. Försäljningen var ju oförändrad i det första kvartalet och vi har då framförallt sett en nedgång inom marknaden för viktkontroll som då har drabbat ett av våra varumärken Naturdiet. Vad vi har gjort nu är att vi intensifierar ansträngningarna inom produktutveckling och har kommit med ett antal nya produkter här under första kvartalet. Och vi har fler produkter i pipeline. Vi kommer ju också att lansera Supernature här i Sverige nu, vilket också ska hjälpa upp tillväxten. Supernature verkar inom ett segment som kallas supermat och det här är ju ett starkt tillväxtsegment bland annat i USA. Man har etablerat sig i Norge och är klart marknadsledare i Norge, en omsättning på ungefär 50 miljoner kronor. Vi ser goda möjligheter att dels växa vidare i Norge, men framförallt också att lansera på nya marknader och just i detta nu så håller vi på att lansera produkterna i Sverige. Skuldsättningen har minskat väsentligt de senaste åren så att nu har vi en skuldsättning som vi känner oss väldigt bekväma med, som gör att vi har utrymme för förvärv. Vi ser ju också framför att vi ska ha starka kassaflöden framöver. Det stämmer att vi höjer målen. Det är ju så att vi har under de sista kvartalen överträffat alla de gamla finansiella målen. Så det föll sig ganska naturligt att höja ribban. Och vi har ju nu fyra nya mål för tillväxt, för lönsamhet, alltså marginal, skuldsättningsgrad och vi har också en ny utdelningspolicy. Så att det är en reflektion av att bolaget går åt rätt håll och att vi ser positivt fortsatt på framtiden.